Shoot. Välkomna till ännu ett avsnitt av det här är mitt finspång. Med mig, Pata Pöjby. Och Linus som håller i kameran. Ta ett lugnt för fan! Lugna ner det! Det gick bra, det är lugnt. Jag kan ta kameran. Så Lagge som håller i... Allt möjligt. Allt annat nu. Va? Ja. Idag så kommer vi att titta lite grann hur det var. Vi hade en kulle. Då var vi på väg till kullen. Linus kunde ju nämna kullen. Han visste ju namnet på nästan alla kullar i närheten då. Här är en kulle. Där har en kulle. Mellis-kullen. Dubbelkullen. Spikullen, ja. Den kallar vi kullen. Fan, har Eriksson varit inte här? Har du? Vad i helvete? Ja, det här är... Det är ju som en kulle. Där uppe satt man. Ja, det var några av Finspångs kullar då. Ja,